Idag tänkte jag prata om hur du som person kan bemöta och hantera en annan människa som uppvisar narcissistiska symptom. Knappt 1% av befolkningen har en narcissistisk diagnos. Även om det är en så låg andel människor som har den här diagnosen, så finns det än fler människor som uppvisar narcissistiska symptom. Och det tänkte jag att vi ska gå in på idag. Hur kan du bemöta en sån människa? För jag vill ändå poängtera att vi behöver separera på människor som har en diagnos och människor som uppvisar beteenden som skulle kunna vara symptom. Så det första är att du behöver sätta tydliga gränser. Och när jag säger tydliga gränser, då menar jag tydliga gränser. Det räcker inte med ett avvisande kroppsspråk eller ett litet luddigt sms eller svar. Utan du behöver vara tydlig med nej, jag kommer inte göra det. Nej, jag tänker träffa den där människan ändå. Och nej, du behöver lyssna på min kompetens just nu. Du behöver vara otroligt tydlig. Du behöver lita på dig själv. Och det kanske vi inte alltid gör. Ibland så kan vi dra på en professionell mask och låtsas som att vi litar på oss själva. Och ibland så behöver vi kanske bara avvika från situationen. Och det kräver som sagt mod och trygghet i dig själv för att faktiskt kunna göra det här. För personen som har narcissistiska symptom kommer med stor sannolikhet trycka på ditt samvete, på din empati, på skuldkänslor. Och de kommer försöka komma åt alla de här små knapparna som kommer göra att du vacklar i din gränssättning. Och det här är oavsett om det är chefer eller kollegor eller om det är en partner eller något liknande. Du behöver stå stadigt. Och du behöver också vara beredd på att lita på dig själv när du är i möte med den här personen. För de kommer kunna göra allt i sin makt för att få dig att svaja och sluta lita på dig själv. Det andra, det handlar om att ha distans till den här personen. Både fysiskt och mentalt. Om vi bara börjar med det fysiska. Är det så att du gång på gång blir inbjuden till fester eller tillställningar, eller du får fina gåvor eller något annat, så kanske det kan vara bra att ta ett steg tillbaka. Inte bli lika smickrad av den här uppvaktningen som du får. För det är ju väldigt smickrande att bli uppvaktad och bli inbjuden. Men många gånger leder det här till att det är som att man dras in till någon typ av spindelnät. Och när du väl är i spindelnätet, då är det ännu svårare att ta dig därifrån. Så det är bra att komma ihåg vart är mina personliga gränser och faktiskt ibland ha lite fysisk distans till den här människan. Inte tacka ja till alla inbjudningar. Och den mentala eller emotionella distansen som jag pratar om, det handlar också om att påminna dig själv om att du är en individ. Du är inte skapt för att följa en annan människas önskningar. Och det kan du ibland behöva ta hjälp för att faktiskt komma ihåg. Och det kan vara vänner eller en professionell, det kan vara samtalsterapeuter eller vem du nu än är egentligen. Men det är viktigt att prata med andra människor så att man får hjälp att faktiskt se vad det är för världsbild man just nu har. Har du hamnat i spindelnätet just nu eller har du din egen... Har du liksom ditt eget träd som du klättrar på? För ju mer du fastnar i det här nätet, desto svårare är det att komma därifrån. Men det är snirkligt, så det kan vara bra att ha lite mental distans från den här personen. Det tredje handlar om att påminna dig själv om att det inte är ditt fel. Och det hör ju ihop med de här andra. Men det är verkligen så här, för att inte fastna i det här spindelnätet så behöver du stå stadigt. Och det betyder att du behöver stärka din relation till dig själv. Stärka din relation till din tro på dig själv. Och det kan du också göra hur som helst. Om det är genom att prata med andra. Eller vara mindfulness. Eller prata med en terapeut eller psykolog. Eller vem det nu än är. Det är inte ditt fel att ungarna är ledsna nu. Det är inte ditt fel att din partner är besviken på dig. För att du umgicks med en annan kompis som gjorde dig glad. Eller för att du gick på den där danskursen du anmält dig till. Du har ansvar för dig, dina känslor. Din partner har ansvar att bära sig själv som den vuxna människa den är. Så det handlar egentligen om att ha tungan rätt i munnen. Eller vad man nu kan använda för metafor. Att faktiskt inte spela med i spelet. Att försöka se det här spindelnätet för vad det är. Det är ett spindelnät som du fastnar i. Det betyder inte att du behöver vara otrevlig mot den här människan. Men det betyder att du behöver vara väldigt tydlig. Med stora T och stora andra bokstäver.
Påminn dig själv om din egen storhet och din egen styrka. Du har modet och du har möjligheten att bygga upp den här tilliten till dig själv. Och att vara i nära kontakt med en person som har narcissistiska symptom är påfrestande. Så ta pauser. Ha lite fysiskt avstånd. Umgås inte med den här personen hela tiden, för det kommer dränera dig. Och du har inte ansvar för att rädda den här personen. Eller få den här personen att ändra sig. Det är dens ansvar. Så oavsett hur elak du än känner dig, du måste prioritera dig själv. Tack så jättemycket för att du har tittat idag. Ha det så fint. Hej hej!